Snart är det dags för sommar, sol och bad. Eller om man har riktig otur, ett brutet ben och sängliggande inomhus. Vi hoppas såklart på det första, men om olyckan ändå är framme. Glöm inte att du är ordentligt försäkrad via ditt medlemskap i IF Metall. Även när du är ledig på fritiden. Och du, försäkringsrådgivning ingår i ditt medlemskap. Det är helt gratis. Så om du har frågor om dina försäkringar, eller om du råkat ut för en skada eller en olycka, prata med den fackliga försäkringsinformatören på klubben eller någon på avdelningen.